microfono, eh. Che dai, che qua, che qua, che qua, che qua. Come hanno Honjävel, come. Fy fan, han landade i en jävel. Snoppe! Igen nu då, en jävel. Han var en svart flickvård. Nej. Är det nöjd med din flickvård nu? Åh, nej. Nej, fan vad nöjd. Jag har en flickvård. Tung.